I verket Dummy av Pia Arke ser vi ett utkast till boken Skorupussunds historier. Vi ser 49 stycken inramade bokuppslag i tre långa rader längs med väggen. Det är en arbetsprocess, en blandning av texter och fotografier, och spåren efter Arkes hand syns tydligt i de många anteckningarna. Dummy är ett verk som kan beskrivas som konstnärlig forskning, och det är det sista stora projektet Arke genomförde innan hon gick bort 2007. Skorupussund är en ort som grundades av den danska staten 1924 och som befolkades av grönländska familjer åren därefter. Det främsta syftet med ortens tillkomst var att säkerställa danskt styre över det nordöstra territoriet på Grönland, främst gentemot Norge som också ville ha kontroll över området. Arke har sagt att historierna om Skorupussund inte gick att finna på platsen utan istället återfanns i arkiv, dagböcker och avhandlingar. På vindar och i källarutrymmen i Danmark, Norge, Sverige, Frankrike och USA. Vilket gjorde att insamlandet av materialet tog flera år. Som vi kan se här i verket Dummy innehåller boken Skorupussunds historier inte bara berättelser om dansk kolonialhistoria eller Skorupussunds första tid. Skorupussunds historier innehåller en myriad av berättelser och är dessutom ett projekt där Arke tar tillbaka och kartlägger sin egen och sin familjs historia.